Du tycker om kroppkakor, Henrik. Eller hur? Mm. Bobo älskar det. Mm. Det är din pappa också. Vad fan är det här nu? Det var en jävla massa påhitt. Det vet väl inte Henrik någonting om? När min morsa gjorde kroppkakor, då kände henne i det produkten redan när han kom in genom porten. Så jag brukar käka så sedan gick hem till det. Visste inte det? Nej. Varför har du aldrig sagt det till mig? Jag vet inte. Jag bor nu. Inga påhitt i alla fall. Kroppkakor. Kom igen nu, Thomas. Vad säger hon, Inga-Lill? Du som vet så mycket. Du som vet så mycket. Då kanske du vet vart mina solglasögon har tagit vägen också. Jag frågar Bobo, men han vet inte. Nix, pix. Jaja. Kommer fram. Det ska bli trevligt att komma hem till mamma imorgon. Vi hade ju faktiskt bestämt en vecka. Jag vill inte åka. Du förstår, Henning kommer imorgon. Då vill Bobo gärna träffa sin pappa ensam. Men jag kan ju inte säga så här. Va? Jo, det kan du visst. Nej. Bort härifrån! Du är så jävla hopplös! Jävla mimosa. Det är ju fullständigt meningslöst. Varför ska jag hålla på och plåga med det här? Kan jag ändå bli jordgubbe vilken dag som helst? Du, nu tar du och lugnar ner dig lite. Du måste ju vila någon gång också. Du, ta en kopp kaffe nu. Kaffe? Är det enda du har i skallen? Hur fan tror du världen skulle se ut om alla sätter där kaffe jämt och ständigt? Vänta. Har du Vi vill sluta med det. Ska vi gå och bada? Var det så sent? Nej, men sluta nu. Vänta. Bobo, han är ju jävligt ledsen. Och det märker ju Henning. Han tittar Bobo djupt i ögonen och sträcker fram kardan och ber om ursäkt. Nu får du väl för fan ge det. Alltså, det där stämmer inte. Jo, för fan. Det är en bra scen. Bad man. Lite musik om det. Det är klart. Han kanske bara ber om ursäkt också. Hände. Varför då? Ja. Var det verkligen nödvändigt? Du sa att du ville ha en veranda. För dina kafferep. Jag pratar om att hitta på det här med världstenoren. Var det nödvändigt? Fattar du hur ledsen han blev? Ja. Det. Jag tänkte det. Det är inte ledsen. Det är så himla festligt. Varför ljuga ungen? Nej, men
Du tjatar om att jag skulle vara med grabben. Han behövde det. Jag skiter väl i det här! Jag kan ju dö vilken dag som helst! Ja, jag vet att det är ett jävla arsel! Kunde ha gift dig med någon annan? Fin, fin flicka. Kunde ha gift dig med någon jävla ingenjör och skaffat en jävla massa barn. Utlandssemester, dyra, fina resor. Vart ska du? Filmas. Ska du filma? Bra, bra. Och vad är det för film? För en tenor. Bra, 2 veckor kvar. 2 veckor. Sen har du gått till klubb i 2065. Va? Det är lite kiss. Självklart. Fy fan vad han kör. Så. Har du lite papper? Papper. Håll där uppe. Öppna ett fönster. Så kom. Du kan inte ligga där. Nej. Kom. Du ska få min jacka. Det där. Jag är ramfeber. Jag är rädd. Går det bra eller? Hoppas ni är okej. Ja. Klarar du det där? Ja. Det är klart du gör.